Göra en vlogg. Och idag ska jag till Thailand och vara där i 2 veckor. Och det kommer att vara super kul. Jag har redan fixat mig, sminkat mig, satt på mig kläder som jag ska ha i flyget. Och jag vaknade klockan, ska vi se, jag vaknade typ 4:15 gjorde jag. Och nu är klockan 7. Och vi ska åka snart och det är den 22 juni, en tisdag. Och idag ska jag åka till Thailand och vara där i 2 veckor. Och det kommer bli så himla kul och jag tänkte göra en vloggresa dit till Thailand. För jag tänkte att det skulle nog säkert vara kul att göra det. Och jag har en ny vloggkamera så jag hoppas det kommer bli super super bra att vlogga och sånt. Så jag hoppas det. Och jag tror vi har redan kanske packat i resväskorna i bilen. Och ja, vi ska åka till Arlanda. Och då ska vi ta ett flygplan till Helsingfors. Och det var till Finland tror jag. Och sen från Finland så ska vi åka till Thailand, till Bangkok. Och ja, jag tänkte att ni skulle få hänga med under hela resan tills vi kommer till landar i Thailand. Och jag hoppas ni kommer att gilla den här vloggen. Och jag tänkte visa min outfit så om ni vill veta. Jag har en crop top som har så här med spets på som ni ser. Den kommer från H&M. Så har jag svarta jeans på mig bara. De kommer från Gina Tricot. Sen har jag en röd kofta och sen har jag som en liten krona här nere. Bara en röd kofta för att det kan vara väldigt så här kallt i för själva flygplanet. Och ja, det är väldigt varmt och skönt. Och den här röda koftan kommer från Kubus. Och när man kommer till Thailand så kommer det vara jättevarmt. Men det var därför jag har på mig väldigt lätta kläder. Snart ska vi åka. Jag tänkte att vi skulle åka klockan 7. Eller ja, någonting med 7. Så vi ska åka snart. Och jag hatar att flyga flygplan. Nej. Men nu så ska jag bara packa i det sista. Och jag har lagt i den här påsen. Och det ligger bara massa laddare, sladd, powerbank, hörlurar, alltså massor. Och det ska jag lägga i väskan. Och jag fick låna mammas väska. Jag visste inte vad jag skulle ha på väska, så jag fick låna hennes ryggsäck. Eller vad heter den? Men en ryggsäck som är den här fjällräven. Så den har väldigt mycket plats och den ska jag gå och bära på. Och jag tänkte jag skulle lägga i den här. Så vi får se om jag får plats. Ja, det får jag. Men nu så ska vi snart åka och jag kommer filma mer när vi ska åka. Vi är väl i Helsingfors, i flygplatsen.
Och snart ska vi gå in i en annan flygplan och sen åka till Bangkok, till Thailand. Och vi kommer sitta i flygplanet typ 10 timmar, eller? 9 timmar. Så, ja! Landat någonstans. Jordan. Prata här. Jordan Tanning. Och vi ska träffa mormor, morfar och sen kusiner.